Jag tror inte att vi så ofta går runt och tänker att vi bor i att det är extrem vinter vi har, utan det är bara den vintern det är och den kommer varje år, så det blir någonting naturligt vanligt att ta hänsyn till. Vi vet ju att den här vintern den kommer, och då har vi ju också möjlighet att ta hänsyn till den, att förbereda oss och liksom vara redo när den kommer. Vi befinner oss ungefär 15 mil söder om polarcirkeln. En vinter här kan vara väldigt varierande. Det kan vara allt ifrån att vi har en meter snö till att vi har ner till minus 30 grader. Det tillhör ovanligheterna, men det händer att vi får de extrema temperaturerna och även mycket snöfall här uppe. Vi befinner oss i Luleå, en kommun längs kusten i norra Sverige. Vi är ungefär 80 000 invånare i kommunen. 60 000 bor inne i staden. Vi har en lång vinter. Den är ofta kall, mörk och snörik. Just nu så är det början av maj och våren är på väg. Men bara för någon vecka sedan så kom det ganska mycket snö. En vinterdag i februari så har vi ungefär 25 000 passagerare, och det är ju, vi ser en stor ökning från vinter, från sommar till vinter, och det är ju framförallt för att man har svårare att cykla och gå och så vidare, och så ställer man undan bilen i större utsträckning på vintern också. Så att de speciella utmaningarna vi har på bussarna är ju framförallt kopplat till minusgraderna som vi har, de extrema minusgraderna som kan gå ner till minus 30 grader, och det sliter på bussarna lite extra hårt. Och sen också att vi har ibland vägarna som är vägunderhållet som i vissa tidpunkter inte är bra för våra bussar. Det vibrerar i bussarna, det skakar i bussarna som gör att bussarna sliter. De mest utmanande är ju snöstorm när vägarna blir oplogade. Sen kan det bli plötsligt regn och då blir det väldigt halt. Och då får man ju köra efter hur vägarna är. Att det är väldigt kallt är egentligen inte det största svårigheten för vinterväghållningen. Utan det innebär fler utmaningar, eller större utmaningar egentligen, när temperaturen är runt nollan och det varierar mellan plus och minusgrader. Då blir det ofta väldigt halt, det blir slaskigt och spårigt och framkomligheten försämras för gående cyklister och alla som ska ut och färdas på våra vägar. En annan utmaning det är ju om det snöar ihållande under en längre period. Vi snöröjer ju helst när det har slutat snöa, men är det pågående snö eller ihållande snö så behöver vi ju ibland snöröja under slöfallet, och då hinner ju snön lägga sig igen medan snöröjningen pågår, och det kan bli att man behöver kalla ut liksom fordonen igen för att snöröja för att kunna hålla våra gång- och cykelvägar och våra gator fria från snö. Ja, man ringer ut trafikledningen om det är något problem man ser efter vägen och påpekar om det behövs ut och sandas eller att de måste ut och snöröja. På vår gatudriftssektion så arbetar 4 personer med drift och underhåll av våra vägar och gång- och cykelvägar. Det är de som liksom bestämmer när det är dags att snöröja och beställer ut de entreprenörer som utför arbetet. Vi har några personer som arbetar liksom med snöröjning, men det allra mesta arbetet utförs sen av entreprenörer som är upphandlade och som då utför det arbetet som beställs av vår driftsektion. Det händer ju ett antal gånger per år att vi får, om man ska kalla det för, extrema förhållanden. Och det är framförallt, det kan komma mycket snö på kort tid. Det är någonting som kan påverka oss.
Men det som påverkar oss mest är när det slår om och blir väldigt halt ute på våra vägar. Det händer någon gång per år att vi måste ställa in busstrafiken, 1-2 gånger per år. Men det är väldigt ovanligt och det är främst beroende på att det blir hala vägar. För att vi ska nå våra mål om att fler ska ha möjlighet att resa hållbart så behöver vi se till att de har bra förutsättningar till det. När det gäller till exempel fotgängare och cyklister så innebär det svårigheter för dem att ta sig fram redan när det har kommit en mindre mängd snö. En bil kan ofta ta sig fram smidigt även efter ett snöfall. Men för gående och cyklister så går det snabbt mycket tyngre. Och det är väl grunden till att vi väljer att snöröja våra gång- och cykelvägar tidigare än till exempel en bostadsgata. Så väldigt viktigt att kollektivtrafiken ska komma fram. Det är liksom, därför är även gatorna som bussen använder, kollektivtrafiken använder, prioriterade och snöröjs väldigt tidigt. Vi måste hålla igång kollektivtrafiken ännu nu för våra medborgare som ska kunna ta sig till jobb och till skola och man jobbar helt enkelt. Grunden till att det ska gå att resa hållbart och aktivt på vintern är ju egentligen samma som på sommaren, tänker jag. Att det finns bra infrastruktur, att den är väl omhändertagen och att man liksom har ett bra utbud av kollektivtrafik. Där skiljer det sig inte så mycket året om. Vi har ju på kommunen målsättningar om att vi ska minska våra klimatutsläpp och där är det ju väldigt viktigt att vi jobbar med våra resor och transporter då de står för en stor del av de här utsläppen. Det är ju också det som är grunden i mycket arbete vi gör, att vi försöker prioritera och planera för att det ska vara så enkelt som möjligt att resa aktivt, att välja de här hållbara trafikslagen före den egna bilen vid alla resor.